alla vet ju om det här. Ja. Att den bilen är Vipern som har varit med i filmen. Den låter som ingenting annat. Det låter ju snällt inuti. Ja. Vad fan var det där? This is Tom Bertling, a multi-talented gearhead from Stockholm, with a long track record on television and interior design, as well as a restaurant owner and podcast guy at AG Bildeller. But this is all about his famous Viper with a Lincoln Continental on top, meeting with Mike and his welders. First to greet him, Dr. Kano himself. Tjenare! Läget? Det är bara bra. Ja, härligt. Ja. Då ska vi se, det är en Dodge Viper under, det är en Lincoln Continental ovanpå. Inredningen är delvis Merca S-klass, baksätet. Framsätena är däremot Saab 9-3-stolar från Cabben. Ja, varför Cab då undrar du såklart. Jo, det är för att det är integrerat bälte i sätet. Lincolnens dörrar öppnas ju åt två håll, det är alltså självmordsdörrar. Du har ingen mittstolpe att sätta bältet i. Instrumenteringen fram är hemmabyggd, men du har fällt in Viper-instrumenten och sen såklart den sexväxlade lådan som ligger i mitten. Och tunneln i mitten är ju, ska jag säga, nästan 5 decimeter bred. I vanliga fall när jag tänker på amerikanare och när jag tänker på Ferrita, då är det någon Chevelle 70, det är någon gammal muskelbil. Men det här är ju liksom en riktig gubbracer från början. 4-dörrars, raka linjer. Så min tanke är att vi ska inte bli för vågade. Vi ska inte vara för mycket sidepipes. Det ska vara någonting elegant. Yes. Så då har jag med mig en liten grej här. Det är de gamla backljusen. Just. Som sitter bak i kofångaren. Jag satt hemma och funderade lite sådär, ska jag ha några sidepipes i framhjulet? Ska jag ha någonting som kommer ut vid bakhjulet? Ska jag ha någonting i mitten bak? Men vad jag än tänker på så ser jag att linjerna blir så jävla störda. Den är så snygg när den är så rak och kantig hela bilen. Så att det där är någonting jag tänkte i min värld att få ha kvar någonting av det här. Så att det gamla gifter sig med det nya. Hade varit cleant. Om det överhuvudtaget går. Jag vet ju inte. Jag har ju bara tagit upp hålen bak där. Ja, så du får kolla där bak och säga vad du tror om det är någonting att hålla på med. Jag har vibrationer när jag sitter och kör vid pedalstället. Och då har jag försökt kolla, är det någon plåt som sitter löst eller är det någonting? Men då var det någon som kollade under och sa att eventuellt så är det katalysatorn. Att det är någonting som skramlar i katalysatorn. Ja. Så kolla det och i värsta fall får vi byta katalysatorer. För det finns det sådana på hyllan om man säger så. Det är inte världens grej. Nej. Ja, vad tror du? För jag vet ju att det är lite inne med fjärrkontroll och det ska låta. Men det ska, jag gillar inte det. Jag vill att det ska vara vad det ska vara. Och sen får det låta lite mer än lite för lite. Men inte massa fjärrkontroll och skit. Nej. Det är gammalt, det är analogt, det ska vara... Här är vi låsta direkt. Jag måste ju upp så jag träffar mitt på. Ja. Rören måste göras jätteplatt om vi ska använda de där hårda. Ja. Du har en tigersåg va? Oh ja. Vad säger du om svetsningarna? Är det riktigt hemmabygge? Jag eller? brukar inte kommentera andras. Nej, okej, bra. Då släpper vi det. Då får man på tappa. Men säg som så här. Bilen i sig, grunden är ju ordentligt gjord. Och det här är ju klassiken. Du vet, du ska igenom besiktningen, du vill bara ha det snabbt klart. Så det var det sista han, som jag köpte bilen av. Han sa det, jag har bara slängt på någonting. Så det är därför vi är där vi är. Ska jag vara ärlig så har jag faktiskt inte varit under och kolla. Och jag hade ju hoppats på att, ja, inga problem, simsalabim, vi bara trollar bort rören. Ja, tyvärr. Så är det ju inte så. Så vi kommer få ha rör hur vi än gör hängandes här, eller som sitter här liksom när de sitter. Tyvärr. Men du har inte riktigt det här Viper-ljudet, den låter nästan lite raggigt där. Jag vet inte om du har någon idé på det. Det problemet har det där. Jaha, problemet? Har inte alla sådana här coola korsrör eller vad det Jag har det heter? bara på de nyare Vipern. På de första äldre, Ja, då gick sidepipesen ut direkt. ja. Idag då har du höger sida, går ut på vänster sida och sen går den över och korsar varandra. Och så blandar de ljudet på mitten.
Då får du ju 10 cylindrar på varje sida. Ja. Det var ju där det inte var förr. Då var det ju 5 cylindrar på varje sida. Då lät det ju som en Viper. Så Ja, för det är ju ett speciellt ljud. Ja. Man hör ju det. För man tänker en V8, nej det är någonting annat liksom. Precis. Och det Okej. är just det där röret. Så du menar så ta bort det så Den skulle du tar vi få bort. lite annan ljudbild? Absolut. Okej, ja, men då ryker den. Och storlek på rör då? Kör man jättestort idag eller litet eller har du någon aning? Jag har absolut en aning. Ja. 2,5 räcker ju långt. Ja, det gör det? Ja, Okej. ja, du har ju alltså original Viper 2,5. Ja, Så okej. det är inte grövre original utan att de har blivit 13 här, det är, ja, jag vet inte riktigt varför. Juvelen då, längst bak. Ja. Där har du inte lyckats sälja in dig riktigt sådär klockrent. Nej, det där får vi nog sova på. Du vet vad jag vill, jag vet vad du vill. Någonstans där ska vi försöka träffas, att få till slutdelen. Yes. Mm. Eller, Bra Kenneth, jag kommer i alla fall sova skönt i natt. Ja, hej på dig. hej. Ja, men Ja, men tjenare! Välkommen! Det är så bra saker! Jaha, då har vi snickrat på några dagar. Har ni gjort det? Ja, absolut. Hur har det gått då? Ja, men det har gått bra tycker jag. Kenneth var lite skeptisk i början och det var lite utmaningar. Men, Alltså, faktum är att jag vet ju det. Varenda gång jag lämnar bilen, du säger ja till allting. Jajamän. Ja, det är inga problem, det här fixar vi. Spänn på ordentligt och Ja. sen försöker vi hoppa högre än vad alla andra kan hoppa. Ja. Och sen gör vi det tillsammans. Jag vet. Det är Det är därför jag är så jävla redan nöjd fast jag inte har sett någonting. Ja. Ska Vad är det som händer här då? Är det grabbens bil eller? Ja, det här är ju en RX7, en 3-skivig ifrån Norge som är faktiskt en jättefin bil som är en kopia på Fast and Furious, den här Tokyo Drift-bilen då som är en lookalike. 800 hästkrafter, det här går På fort. vankel alltså? Fattar du? Ja. Vankel? Riktigt coolt. Och utmaningen för en vankel det är ju värmen då. Ja, ja. Det är gigantiskt mycket värme. Så att brorsan min, han har ju slitit sitt hår den här veckan. Så han har säkert mindre hår nu än han hade i måndags. Men säg inte något för då hör han. Sen är det lite kul med Fast and Furious. För du berättade ju innan att du hade ju ett tema på din bil. Och sen bara helt plötsligt samma vecka, 2 bilar. Jag tror han där uppe vill vara med på det här. Ja, men jag ska vara helt ärlig med dig för att det där var en stor snackis innan. Ja. Men jag ska erkänna att jag tror knappt jag sett filmerna. Nej. Men du vet, sen när jag åkt mycket så här långlopp och såna här grejer, du vet, alla vet ju om det här. Att den bilen är Vipern som har varit med i filmen som är under. Och du vet, så ska jag försöka vara med där och snacka. Man har inte så riktigt bra koll på det där. Nej, men det är ju så häftigt. Bra, men då har du dubbelt upp här. Ja, nu kör vi dubbel. Ja. Så att, en riktig dubbelmacka. Ja, underbart. Ja, det är bra. Alltså Nu jag går älskar det, jag älskar alltihopa, men jag orkar inte stå här och snacka. Nej, Kan vi börja dra oss nu måste hitåt vi nu? foka. Så, Ja. Så vad har vi gjort då? Nej, det är ett masterpiece. ja, det ser riktigt jävla bra ut. Katalysatorerna, Ja. helt bytta. Jajamensan, De hade ju rasat ihop, det var ju som ridå när Ja. det föll ner här. precis. Och det som jag Sen, sa där innan, jag hade ju som liksom vibrationer, skakningar. Och jag tänkte så här, okej, det är liksom det är lite raggarbygge. Ja. Det är väl så. Ja, det är ju så. Men det- Ja, men och det som gav ditt ljud och den här vibrationen och sånt, själva substratet i katten är ju keramik. Okej. Och du kan ju tänka dig när det blir då 7-8 bitar av den här monoliten som ligger löst och rattlar. Och rätt som det är får ju det där in i en ljuddämpare eller i något kors och sen blir det stopp. Och då får du varmgång och då riskerar du att paja motorn. Så att jag tror vi var inne i 5 i 12 för att Ja. liksom bara byta det här och göra det riktigt. Så att, Ja, det ser så Nej. jäkla Ja. cleant och rent och sen ut. som vanligt då, vi tjatar mycket om rotgassvetsning och att man tar med det för att få starkare fog. Då. Snyggare svets, starkare fog. Okej. Så att man eliminerar sprickbildningar och Men annat. är det stumt då här eller? Nej. Nej. Vi har byggt in en flexslang också, så du har en avlastning efter, ja du ser egentligen, du har anslutningen okej. mot grenröret och sen har du en flexibel bälg. Den tar ut väx och krymp. Exakt, så här, det här uppe rör sig det Här, som satan. motorn liksom. rör ju sig. Ja. Sen sitter systemet med tanke på den konstruktion som är, då sitter det väldigt stumt och fint. Så katalysatorerna, de är ju smutta. De är bara 250 mm långa ungefär. Och sen framförallt, de är helt i rostfritt, både inuti och utanpå. Så att väx och krymp så hänger det med liksom, så du får inte
vad ska jag säga, problem som de originalkattarna som var keramiska inuti. Då har man ju en annan ihopsättning. Och det som händer då, det är till slut rottlar den där loss och sen blir den smulig. Och sen är den väldigt högt belagd med ädelmetaller så att vi klarar bilprovningen i många år. Så det är ju en top notch produkt som vi har sålt tusentals av nu. Alltså. Här under är ju helt Dodge Viper. Ja. I vanliga fall så går ju, tror jag, och systemet går ju upp runt och sen så går det ut som sagt som sidepipes. Precis. Och så. Men precis. här har vi ju liksom inte, det hänger ju Lincoln på utsidan. Ja. När man tar in handen bakom här, då är hålen, så bottenplattan är ju kvar. Så hålen ut för sidepipesen, de är kvar. Men med den här nya karossen uppe på så finns det inte plats för det. Okay. Det är en sån cool kombo av en modern bil under med det här klassiska stuket uppe på. Jag tycker det är en sån frän förpackning. Ska vi titta på dina idéer om ditt fyrkantiga ändrar? Så här är det här är ju 100%, det älskar jag och så. Ja. Men ändröret var ju lite det som jag faktiskt på lite fult sätt bara la över på dig. För jag tänkte nu orkar jag inte höra någonting. Jag skickar en bild, så här vill jag ha det. Du bara säger ja direkt. Ska jag våga vända mig om och kolla på den eller? Ja. Titta. Kolla. Snyggt. Okej, ni behöll hela insatsen. Ja, hela. Så att den här har man gjort en plåtutberedning på. Man har smitt det rektangulära, för det övergår ju runt, ser du det? Så att de här är helt handmade för det här stuket. Det går inte att forma ett rör och få det så, utan man klipper plåt, kantviker och sen piggsvetsar ihop och gör en konsol och får till själva innandummet då. Den stora utmaningen är att den här var ju i aluminium. Aha, så det är en pressad produkt. Ja. Men vårat rör är ju rostfritt så vi kan liksom inte gifta materialet med varandra. Utan vi behöver ha en spalt emellan. Ta i röret nu och känn hur det sitter. Han har nämligen gjort en specialinfästning, Kenneth. Du känner vad fint det sitter. Styvt och bra. Och samma sak här, det är en linjär infästning så systemet kan växa med. De 30 mm precis. Så att det hänger bara med utan att vi bygger in spänningar. Och sen avslutar vi med en dämpare på varje sida. Just för att vi vill kontrollera ljudbilden så att det inte blir flopper och att det liksom låter... För lite så var det ju tidigare. För att visst, det var jag tror det var en halvtum tjockare rör. Ja. Men du vet, jag hade ju fimpat ljuddämparna. Ja. Och du vet, du får ju inte det där kompakta. Det var lite väl raggigt tyvärr. Liksom. Och du har ingen respons liksom. Nej, bak, det var bara helt tomt eller... rakt ut liksom. Precis, så att, här får man en harmoni, både funktion och lite dämpning och sådär. När man tänker så här, okej, jag ska hit och så får man det precis som det ska vara. Det är det som är så jävla trevligt. Och nu har jag ett system som alltid funkar. Jag har en bil och en drivlina som funkar. Ja. Sen är det lite småskit runt om, men du vet, mekaniskt funkar det. Nej, det är det som är viktigast. Det är det som är roligt. Nej, men det ska väl bli kul att få höra. Ska vi smälla igång? Ja, det tycker jag. Det är bra med det. Liksom. Häng med. Det kan jag säga, annars blir det jävla... En stor jävla fet gäng. Och nu också har vi det som jag gillar. Vi har ju som 2 raka femmor. Nu är det Viper-ljudet. Innan var det ju den här cross-grejen. Så säkert är bra. Du får köra ut den så får vi höra den ute istället. Den låter som ingenting annat. Helt magiskt ljud, va?
Det känns som en Känns ny det bra? bil. Det är grymt. Jag bara drar, det går. Det är inget skrammel. Det är Inte ingenting. nå. Den är ju så smart. På ljudet det låter sig någonting annat. Den har en helt egen Ja, accent. och jag ser när man åker förbi och folk tittar och tänker, vad fan var det där för Ja, någonting? Perfekt. Och det är ju, den har ju gått typ 1600 mil bilen under, så att den är ju fräsch. Ja, ja, det är bara det ja, att det har varit så jävla skramligt med röret och man vågar inte. Nej. Fy fan, nu vill jag bara tillbaka till Stockholm. Oj. Är vi klara med det här filmandet? Har vi något mer att säga? Nej, Nej. love you. Love you. Fan, bra jobbat. Bra, kör vi. Skicka fakturan nu. Det vet jag. Jag tar emot den här med nöje. Jag älskar det här!